på er allesammans och god jul! Alltså, gud vad roligt. Om ni ser den här videon idag när den släpps så är det julafton. Och jag ville faktiskt göra en video idag bara för att önska er en god jul och tacka så hemskt mycket för allt, alltså alla era kommentarer och att ni är här på kanalen. För det är typ den största julklappen som jag skulle kunna få, liksom. Så jag tänkte att jag ska göra en liten video idag för att jag ska åka och julshoppa idag. Och jag ska åka till stället där vi ska fira jul. Och så tänkte jag att ni får hänga med på det. Så har vi en liten dag tillsammans. Nu idag är dagen innan jul för mig. Men för er är det julafton då. Och jag känner bara att jag verkligen ville dela den här dagen med er. Jag vet att ni mår superduper mega bra i alla fall. Och jag mår bra. Jag är lite stressad över julshoppingen. För det känns som att det kommer vara mycket folk. För att det är dagen innan jul. Det är typiskt mig att handla dagen innan jul. Men jag behöver köpa 2 julklappar till det här julklappsspelet som vi ska göra imorgon. Och jag behöver köpa lite nya kläder. För att jag har verkligen inga kläder. Så min tanke framöver är att jag ska rensa ut mina skåp. Och köpa nya saker helt enkelt. Men nu, det jag ska börja med är att fixa mig lite grann för att vi ska åka typ nu. Så det är det som är planen för nu. Så nu ska jag bara packa ihop och jag ska byta om och sen drar vi. Just det, vet ni vad som har hänt? Nej men alltså, jag fick den gulligaste julklappen av Milan i dag redan. Han har kissat i sängen. Och det här är första gången han gör det i den här, alltså nya sängen. Han gjorde det 2 gånger i min förra bil. Så då händer det då liksom. Men när det går igenom, för det här är mina soffkuddar och lakanet tar ju inte upp allt kiss liksom. Så nu har jag en stor fläck på soffkudden tror jag. Jag har ställt den här ute i solen så att den står där och försöker torka lite grann. Och här hänger mitt tyngdtäcke som också blev nerkissat. Och här är liksom, det är här vi hänger på dagarna. Men vi ska inte vara här och fira jul. Utan vi kommer att ta oss till en av Amandas vänners stuga. Som, alltså det är verkligen en alpstuga typ. Där finns också en hinderbana och han har grisar och det finns, vad heter det? Såna här... studsmattor, det finns så himla mycket. Det är som ett stort vuxendagis där uppe. Så, jag ska i alla fall bara packa ihop allting nu så kör vi. Så där, nu är vi på väg. Det är bra väder. Jättebra väder faktiskt. Och vi ska köra till Funcorola. Vi är i Marbella nu, där vi står och parkerade dagligen. Och vi ska köra till Funcorola och gå på bland annat Primark och sådana billiga affärer som jag har råd med. Och... ja, det är lite på väg. Gud. Och alltså det är så sjukt att det är jul. Alltså jag har verkligen noll julkänsla fortfarande. Vi var på svenskbutiken igår och köpte lite julmat. Och det enda som jag köpte var kalkonköttbullar. För att jag äter inte griskött så mycket. Eller jag äter ju siron så att jag äter väl. Jag håller på att försöka lära mig liksom att äta kött igen, så ja, jag kan ta lite piano. Men jag köpte kalkonköttbullar, rödbetssallad och sill och så här kaviar också. Så att jag menar, det blir inte jättemycket julmat, men jag tänker att man kommer nog kunna slänga ihop någonting i alla fall. Jag ska köpa lite potatis och grejer idag. Så något juligt och gott i kniven och... Man kan även se här på träden att det är lite höst. Ser ni lövträden? De är faktiskt bruna. Så det är ju höst här också liksom. Och vet ni vad som är så himla pinsamt? Alltså mitt berg av skräp. Alltså det är så mycket skräp och plast och kolaburkar att alltså jag skäms över det slut så här. Så min tanke är att, eller jag skrev till Amanda att vi måste hitta ett ställe där vi kan slänga soporna på vägen för att det här, nej men det håller inte. Alltså det ser ut som en
ja, jag vet inte, en kvart kvar där liksom. Det känns inte så bra. Så att, det ska vi göra också på vägen. Slänga lite sopor. Det här var ju himla typiskt. Nu fick vi stå på en annan parkering här för att de har såna här höjdramper för att komma in på den här parkeringen, vilket är jättekonstigt. Alltså man får inte köra in på den här parkeringen när man är över typ 2 meter eller någonting. Nu fick vi stå lite på sidan här helt enkelt. Men nu är vi vid Miramar köpcentrum och ska shoppa. Gud, vilken fin van! Åh, vilken fin van! Jag vet inte hur ljudet kommer vara inne eftersom att det är väldigt mycket folk. Men nu ska vi i alla fall hitta julklappar. Och vi ska på Primark och vi ska handla mat till julen. Så det är det vi gör här, men det är ganska mycket folk. Så att jag vet inte hur mycket jag filmar här inne, för att det kommer störa sig i mikrofonen. Jag har hittat min första julklapp till julklappsspelet. Walkie-talkies, alltså det är typ det bästa att ha i bilarna. När man är så nära varandra. Då kan man prata med varandra i bilarna istället för att hålla på och ringa varandra. Det är så himla himla bra. Vi är inne på Flying Tiger i alla fall. Hallå, nu var vi tvungna. Alltså jag vet fortfarande inte om ni har någonting. Jag var tvungen att stanna och ta en glass, men jag hann inte fota glassen för att glassen var så god så den tog slut. Så vi sitter här och jag har shoppat så himla mycket. Alltså jag har 2 stycken såna här stora kassar från Primark. Det är helt galet. Men däremot så har jag typ de bästa presenterna i julklappsspelet, tycker jag. Jag vill vinna båda. Jag har med. Och ja, nu har jag typ en helt ny garderob också, vilket är så himla nice för att... Alltså jag kommer, ja, det här ska bli kul, jag ska rensa så mycket kläder så. Men nu ska vi till, Carrefour och handla mat. Vi ska så bränna lite mat också innan vi åker upp till Michelin. Comida internacional. Här har vi äpplemos, rårörda lingon, Enos och Gunillas Old English marmelad. Marabou är populärt, ser vi här. Alltså det är så himla roligt, det finns himla mycket. Alltså så här, på många matbutiker finns det internationellt och mycket svensk liksom. Superkul. Och ja. Wow. Bra parkering jag har gjort, va? Va? Nu har vi handlat klart och ska röra oss mot stället där vi ska fira jul. Men vi måste tömma våra toaletter någonstans också på vägen. Så det ska vi kolla upp nu, vad vi kan göra det. Vi kom inte fram och det bor en hund här. Eller han vaktar liksom gymmet. Eller, ja, där det är. Och han ropar. Ja, ja. Han bara, jag bor här, okej? Okay? Ja. Ja, det räcker. Hola. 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 Ja, vi är i alla fall på väg ner här nu. Typ där vi fick parkera. Här, för att här nere ska vi fira jul då. Och det här stället som vi står på, det heter Mike Gym.
Mike's Gym. Och det är den största hinderbanan i hela Europa. Den har så typ 100 olika hinder. Massa olika grejer som man kan göra. Till exempel, kolla på den här. Då är det så här, någon så här typ av hinder som man hoppar över vatten. Det är olika klättersaker. Jättestort gym är det här. Så här ser det ut. På gymmet. Och här har vi varit förut. Det är här vi har hoppat studsmatta. Och supermysigt. Så det är dit. Men alltså, nu får de ge sig. Förlåt hörni. För er som stänger av nu så förstår jag. Så mysigt. Här inne är det vi ska fira jul och planen är då att det ska vara en varm brasa, tänkte jag säga. En tänd brasa här. Så ser det ut så här. Här ska ni få se det sötaste, det sötaste som finns. Nej men alltså, jag skojar inte. Här ska ni få se. Oj, nej men förlåt, blev du så rädd? Titta här. Hej sötnosarna. Hej. Mamma ciao. Mamma ciao, älsklingar. Hej. Hallå. Hej. Hej grisarna. Och kliar det så mycket på din lilla rumpa. Ja. Och kom igen, klia då. Och klia då. Och klia. Och spring iväg. Nej men alltså, jag dör, de är så söta. Ska se vad Amanda tar vägen. Men här ska vi i alla fall fira jul, alltså det kommer bli så himla mysigt. Men först ska vi tvätta. Så nu har vi packat in tvätten och jag håller på att packa upp allting som jag köpt. Och samtidigt så håller jag på att lägga lite, jag har köpt en ny sån här liten budda. Och jag vet inte riktigt hur jag ska placera den. Så att nu har jag liksom ställt det här så här. Men egentligen kanske jag ska byta lite plats på dem. Kanske ställa den så. Så och så. Eller ja, jag vet inte. Så att jag håller på att fixa runt lite här med det. Och sen håller jag på att kolla igenom lite alla kläder och sånt som jag har köpt idag. Men jag kommer inte packa ihop. Eller packa upp det här nu för att jag behöver laga mat först. Och ställa undan allt det här, tänker jag. Så jag har köpt stor pack nu med Cola Zero. Jag tänkte försöka få ner det här på något sätt. Men. Ja. Nu alltså sånt här. Jag tycker verkligen inte om sånt här när det till exempel är kiss på soffkudden och sådana saker. Jag tycker det är jättejobbigt för att då måste jag på något sätt liksom, men vad ska jag göra med dem? Jag måste ju lösa det här på något sätt. Och soffkuddarna har jag själv, alltså jag har ju sytt de här överdragen. Så att det är ju inte bara att ta bort, alltså jag har ju sytt ihop det liksom. Så att det är ju inte bara att ta bort och lägga på nytt liksom. Och så luktar det ju i själva madrassen och hundkiss. Speciellt en okastrerad hanhund, det luktar ju så jäkla starkt alltså. Alltså hörni, jag prövade precis en av de tröjorna som jag köpte på Primark. Alltså jag älskar den. Alltså jag har köpt ganska mycket. Alltså jag har inte mycket kläder så. För vissa kanske det är inte alls så mycket. Men för mig är det ganska mycket. Som typ aldrig köper kläder liksom. Men jag älskar den. Och jag och Amanda stod här faktiskt och diskuterade. För vi höll på att testa olika munskydd. Och det roliga var att vi då stod liksom och... Om jag säger, jag stod i spegeln och...
och kollade lite så här och typ ja, man posar lite med sitt nya munskydd och så. Och hur sjukt att det har blivit sån vana. Här går man ju med munskydd dygnet runt i princip, och man måste ju ha det överallt. Så att här köper vi nu munskydd som ska, alltså så här, outfitsmässigt nästan. Jag har ju köpt även rosa munskydd som är lite mer kul typ. Jag tycker bara att det är så roligt hur det har blivit. Alltså så här, jag kommer ju se tillbaka på den här perioden i framtiden. Alltså jag vet inte, tänk om folk börjar använda munskydd i framtiden liksom, och går runt så här ute på stan. Eller alltså, man vet ju inte. Så, men det är kul i alla fall hur vi fungerar. Jag håller på att försöka packa upp mina kläder, men jag är faktiskt jätte både ledsen och en smutta irriterad över att det är så alltså att det är så stökigt och att det är kiss överallt, eftersom att Milan kissade i sängen. Det känns faktiskt superjobbigt för att jag får inte bort lukten. Så nu ligger en av mina madrasser ligger där ute, täcket hänger där ute. Och det känns bara som att det är stökigt och det är det. Så, ja. Men nu så håller jag på att göra lite pasta och ska äta pasta. Jag dricker vin och ja, men packar upp lite inför julafton imorgon. Alltså det känns så sjukt att det är julafton imorgon eller idag för er liksom. Det känns så himla... Jag hoppas att ni alla har en fantastisk julafton. Och jag förstår ju att det är himla konstiga tider. Att många kanske firar ensamma. Mormor och morfar kanske inte kommer. Jag vet att min mormor och morfar kommer vara hemma och inte hälsa på mamma och pappa. Och här kokar det över här också. På grund av corona liksom. Och det är ju väldigt konstiga tider just nu. Men... Jag vill i alla fall önska er en fantastisk jul. Och jag hoppas att det blir bra. Och sen förstår jag att alla kan inte ha det bra. På grund av att alla har olika saker liksom. Men jag hoppas att det blir den bästa, så bra det kan bli helt enkelt. Det hoppas jag. Jag ska rensa ut mina kläder också. Jag är så himla trött alltså. Jag skulle ha pluggat idag. Jag har en enorm ångest för mitt plugg, måste jag säga. Det är inte alls roligt. Men det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Men jag tror att det här får bli en liten kort vlogg idag. För att nu är det snart dags att... Ja, packa ihop för dagen och sova. Och jag ska, just det, åh gud, jag måste visa vad jag köpte till julklappsspelet. Alltså jag tycker att det här är så himla roligt. Jag visade ju er att jag hade köpt de här walkie-talkiesarna. Vilket är superkul. För att då kan man ha dem emellan bilarna. Och ja, men så här, att man pratar mellan bilarna liksom. Det är jätteroligt, det hade vi förra året, kommer jag ihåg. Och sen så köpte jag den här. Vilket är en projektor som, alltså jag måste nästan öppna och testa den. För det här är en projektor som man ska kunna, alltså lägga in sin smartphone i. Och sen ska den projicera skärmen på väggen liksom. Och det här är ju bara någonting som man måste pröva innan. För det här är ju, den här vill ju jag vinna. Det är ju jätteroligt. Och båda de här köpte jag på Flying Tiger. Och jag har ingen aning om det finns i Sverige. Eller om de här grejerna finns i Sverige. Men om det här funkar så är det genialiskt. Och då kan jag tänka mig att flera vill veta vad det är. Jag måste titta. Den är så himla... Okej, vänta. Nu måste jag bara kolla. Vad ska vi sätta på för någonting då? Öppna min egen kanal. Okej, nu får vi se. Jag tror att man måste släcka. Det här är ju jätteroligt. Wow. Funkar gör det ju, men det är inte så bra ljuset. Så
Jag vet inte om det är så att man kanske måste ha högre. Jag vet inte hur man ska få upp ljusstyrkan riktigt. Men här står det så här. Oj. Inne i den här så står det så här. Att man måste höja ljusstyrkan till 100%. Så att, och min telefon har automatiskt lite lägre ljusstyrka tror jag. För att det här är en sån här. Alltså. Det är en 11 men det är en lite billigare variant av 11. Så den har inte alla funktioner. Och då vet jag att skärmen har varit lite sådär. Men gud vad häftigt. Så den funkar. Gud vad häftig grej. Recommend, recommend. Och sen så åkte jag. Det här kommer bli jättekul julklappsspel tror jag. Jag har aldrig spelat julklappsspel. Så det här blir första gången för mig. Men hörni. Stort, stort tack för att ni har hängt med mig lite grann idag. Jag hoppas att ni har en jättefin jul. Och att ni tar hand om varandra. Och att ni äter god mat. Och att ni mår bra helt enkelt. Tack så mycket för att du har tittat till slutet på den här videon. Jag hoppas att du har en fin jul vart du än är i världen. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det bäst, ciao!